Hei alle sammen, det er jeg, Hampus Gaming igjen. Og i dag spiller vi noe som heter Dynamic Ship Simulator 3. Og det her spillet åker man rundt da. Noe rundt. Og tjener penger og kjøper bedre båter. Jeg er ikke helt sikker. Jeg tror det går på så. Og sen, ja. Vi hoppar in i skeppet och börjar köra då. Vart går man? Ja, här. Här finns en dörr. Här. Aj. Okej. Jag har kört det spett lite förr. Vi måste backa. Oh shit. Får det komma till fjol, det är helt kört. SOS. Okay. Nu vänder vi. Okej, okay, var ska vi åka? Vi ska åka dit. Okej, fram. Okej, okay. Vi ska svänga vänster och sen i ön där. Vad händer när man kraschar? Ja, jag tror båten sjunker såklart. Okej. Okay. Finns det light i det här spelet? Vänta. Help. Navigation light. Lightning. L. N. Sen L. Lightning. Oh, shit. Nej. Oj, nu är det bara stannar jag hört. Water hose, fireboat only. What? Is the fireboat right? Rules. Okay. About okay. Close. Temperature. Wind direction. Okay. Oh my god. I see it into this. The. Hide her. Remove ship. Det låter inte så bra. Okej. Tog det 10 minuter för att åka så här. Ja. Den här skepp. Och. Ja, nog räcker det inte. Jag vill inte ha. Kiken på. Jag tar ut dit. Okej. Just. Så här. När jag har gjort några 30 subscribers kommer jag speciell video. Kommer inte säga den än. Ni får se när jag kommer till 30 subscribers. Så hör ni era. Sen får ni se en speciell video. Och vi är väldigt nära till subscribers. Okej, nu har det petat bort mig. Tror det är mer fram. Nu är jag. Det, jag tror jag åkte typ därifrån och nu är jag här. Vad gör jag där? Nej, jag ska. Där! Jag ser någonting. Okej.
annat utomhus. Och bara told the time player 9 minuter. Varför vill man spela spelet? Vänta. Okej, jag fattar, jag fattar. Alltså total, okej. Trodde att det var typ på den dagen. Va? Va? Du har spelat 5 dagar den här dagen. Det gör typ inget sens. Fag. Oh my god, kan inte jag ändra det? Oh my god. Nej. Det är inte bra. Nej, jag tror jag behöver stanna båten faktiskt. Jag vill inte åka det här mörka. Det är jättemörkt. Jag stannar båten faktiskt, så jag vill inte åka i det där mörka. Det är bättre. Okej. Okay. Jag går ner. Man ser någonting där. Var ska jag? Någon livbåt. Okej, jag tror jag kan köra nu. Finns det typ några light? Run walk, okej. Gear sirens. Lock, unlock ship dive. Sailing. Sail. Locking foot. Alarm horn. Okej, jag måste gå upp. Nu kan jag. Okej, nu tror jag kan köra. Jag kan. Alarm. Okej. Okej. Jag ser väldigt dåligt. Okej, jag ser här. Jag ska inte ändra. Mycket cargo har jag. Jag har typ ingen aning vart jag till. Nu ser jag bättre. Jag ska ha lite mindre skepp, för då har jag typ light runt hela skeppet. Nära.
Det börjar se bättre och bättre och bättre när solen börjar gå upp. SOS, jag vill gärna. Jag tror det är här jag kan parkera. Börja sakta ner. Oh! Vända, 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 vända. Oh nej, oh, okej, okay, jag tänkte. Ja, okej. SOS, jag måste göra SOS. SOS, send call. Sen måste jag... Åh nej! Help! Help! Oh my... Visst inte att båtarna brinner nu? Oh, nej, okej, okay. Jag behöver placera min livbåt. Där. Nej. Det låter... Ja. Jag var inte glad att det där hände. Please, someone help. Oh my god. Det här ska jag ta. Folk går upp ett upp. En liten fråga. Varför brinner det fortfarande när det har varit under vattnet? Det är 3 sekunder. Någonting. Det är lite konstigt. Jag får åka min båt upp. Sorry, I got a load of data for the middle class. I will eliminate the middle class. Men kan vi kolla om vi kan köpa något skepp eller någonting? Oh. Jo. Jag vill gärna vara typ en ambulansbåt som bara beep boop, beep boop. Men hur åker man tillbaka till sin bas? Resetar man sin karaktär? Vart finns Fireboat? Fireboat här. Fireboat. Fireboat. Jag har inte råd. Vad har jag råd med då? 80 000, 30 000, 50 000,
där i typ en del rum nästan. Nej, nog ta den där. Nej. Skrymtrollar. Fireball. Okej, då går vi till... Då vill jag resetta igen. Okej, gå till SRR boat. Se hur mycket den kostar. Oh, yeah. Spawn. Där. Police boat. Okej, den här kommer. Yes! 10 000! Då kan... Vänta, va? Oh. Det här är nog slutet på den här videon. Snälla like och snälla prenumerera. Jag vill gärna få den där 30 subscribers. Jag känner lukten. Och ja, och snälla titta på mina andra videos. Och den förra videon vann jag faktiskt en SVR på Struked. Och det blev jag glad för. När jag tycker ut den, kolla den. Jag blev väldigt glad när jag vann. Och då säger vi hej då till idag.